Hej på er och varmt välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. En ny video där jag ska göra något riktigt dumt som jag antagligen kommer ångra sen jättemycket. Ja, ni ser ju titeln på videon. Vi ska färga mitt hår idag och det kommer bli mörkare. Tror jag. Alltså jag är så dålig på att köpa hårfärg, jag kollar ju bara på hur hon ser ut på packningen, men nu när jag kollar så tycker jag inte att hon ser ut att ha jättemycket mörkare än mig. Perfekt. Men vi kör igång. No need to waste. Och jag förstår att det är så många frisörhjärtan som kommer krossas där ute nu, för att jag har nämligen mitt löshår i. Det kan gå åt helvete, förstår vi allihopa. Kommer antagligen göra det, förstår vi också allihopa. Och jag fattar ju då att jag kommer inte komma åt ställena där tejpen sitter. Jag kommer försöka gå runt tejpen liksom så bra som möjligt så att jag kommer åt så mycket som möjligt. Men jag tänker att jag bara, i så fall om det skulle visa jättefläckigt sen när jag ska sätta om dem, då får jag bara, när jag sätter om dem så får jag bara köpa en likadan färg och liksom färga håret igen. Nu gör jag det här. Alltså, gud, jag vet inte ens hur jag har inte planerat här någonting. Jag sektionerar upp håret i alla fall. Och jag använder noll teknik. Om någon tycker att jag är fel så gör jag antagligen det. Jag har för övrigt blivit helt, alltså när jag säger helt så menar jag helt besatt av Love Island UK. Alltså, det är så jävla spännande. Otroligt. Och jag har faktiskt för att komma åt lite bättre så har jag faktiskt köpt ett sånt här kit. Och jävlar vad stor den här var. Det här är så kisigt. Den enda lilla önskan jag har till hårgudarna är att mitt egna hår och löshåret kommer bli samma färg. Okej, först då ska vi ha i den här krämen i den här krämen. Tänk att man gör såna här grejer. Man har ingen aning om vad det man lägger i sitt hår. Det kan lika gärna vara typ elefantskit. Jag har faktiskt en liten plan också på att inte klippa lugg, men att klippa lite så här, lite grann bara på sidorna som jag hade förut. Men jag får se. Det beror på hur det här blir. Wow, den här är grön. Varför gjorde jag inte bara ner allting här från början och sen bara smetade ut det? Jag kör ner en till på en gång, för jag vet att jag kommer behöva använda mer än en. Alltså jag blir så stressad av att den här krämen är typ så här. Alltså den är typ så här gulgrön. Oh jävlar. Tänk om jag hade helt ut. Oh my god. Oh my god. This is gonna be so pretty. Alltså jag vet inte vilken size jag ska börja med. Du, killen har sagt att du är skolare för. Jag kommer bara panga i allting. Åh, fan vad jag stinker. Jag kommer bara panga i allting. Mest för att jag inte orkar. Eller ska jag bara köra? Jag kör bara med händerna. Jag är också lite rädd för att fästena ska reagera på hårfärgen. Oh my god, det här är så starkt. Och typ släppa. Men snälla någon. Alltså jag vet ju redan nu att det här kommer fejla. Så jävla onödigt, men kul. Alltså det här är liksom så mycket starkare än blekning. Jag fattar inte, vad är problemet? Jag hade en så bra plan med att jag skulle se lite professionell ut med penslar och grejer. Det sket sig helt. Okej, the damage is done. Så nu ska det här bara sitta i, jag ska lägga klockan på 25 minuter. Alltså ska man ta 25, vi tar 20. 20 minuter. För jag har redan haft i det ett tag också, speciellt i längden här nere. Och sen är det dags att skölja ur och jag är så nervös, men det blir bra. Vi ses när jag har sköljt ur och torkat det och så ska vi se om jag vill klippa lite. Okej, okay, alltså jag ser ju redan här att det ser väldigt mörkt ut. Men ska vi ta en titt eller?
det är mörkt. Oh my god. Det är liksom på gränsen till svart. Men det var ju typ det jag ville ha också. Men när det väl är på huvudet så, här, så känns det väldigt mörkt. Alltså jag tror att det ser väldigt, väldigt, väldigt mörkt ut i kameran. Det är inte lika supersvart i verkligheten. Men vi ska väl föna det här och sen se vad vi ska göra med luggen. Jag är nervös. Jag tänker också sen, för det är så svårt att avgöra om man tycker att det känns bra eller inte. Eller för mig i alla fall, om jag typ inte får sminka mig. Håret är inte torrt än och jag vill ju typ styla det lite så också. Och sminka mig. Så jag tänker att jag gör så. Att jag gör det off cam och sen visar jag er och så bestämmer vi tillsammans. Ni och jag. Om jag ska klippa lite lugg. Tada. Här har vi resultatet. Jag är faktiskt jättenöjd. Alltså jag trodde jag skulle se blekare ut, men jag tycker nästan typ att jag ser brännare ut. Väldigt nöjd må jag säga. Nu återstår ju bara frågan om den här jävla luggen. För jag tänker typ, kom lite närmare. Det är väl typ lite, alltså det är ju så jävla svårt att visa så här. Om vi säger så här, kolla, det är, mitt hår ser ojämnt ut och det ser ut att vara tunnare på den här sidan. Det är bara för att jag har tappat en slinga som jag nu också insåg att jag glömde att färga. Per fucking fact. Hittar jag någon bild på typ hur jag tänker mig så kan jag klippa in den, men jag tänker liksom, alltså gud, det här går inte bra att visa. Alltså jag tänker bara jättetunt. Ni fattar grejen, supertunt. Lugg bara lite så här på sidan. Bara för att typ, jag vet inte om jag kanske ser lite mognare ut, lite smartare ut. Liksom allt jag inte är typ. Oh my god, alltså jag är verkligen nöjd dock med färgen. Det var precis den här typ av färgen jag ville ha. Alltså jättemörk. Så den är ju, den är inte svart, men den är verkligen mörk. Alltså jag älskar när man precis har färgat håret. För att håret får liksom en så här fejkad glans i sig som gör att det ser friskt ut. När det i själva verket kommer gå av vilken kund som helst. Men nu tänkte jag som den narcissist jag är ställa mig och ta ungefär typ 50 bilder, kanske 3 blir bra. Jag gillar också verkligen lukten av, aj, jättebra då också om man inte petar sig själv i ögat med sitt hår. Men den här jäkla luggen då? Jag tänker så här, för jag vågar inte göra den riktigt precis nu. Jag måste vänja mig vid färgen först. Sen kan vi ta the big change. Jag gör en sån här röstningskommentar nere i kommentarsfältet bara för att jag inte vet hur man gör en sån här röstningspoll, om det är så det heter. Så får ni gå ner och trycka tumme upp eller tumme nej. Om ni tycker ja eller om ni tycker nej. För jag behöver er hjälp. Och ni är så bra på sånt här. Men det var det för dagens video. Tack snälla, snälla, snälla för att ni har tittat. Hoppas ni tyckte om den. Här uppe kan ni prenumerera på kanalen. Här nere kan ni titta på en ny video. Så ses vi i nästa video. Hejdå!